Ja. Ska du bli intervjuad igen eller? Ja, jag tror det. Det är olika avdelningar. Där har du en avdelning, här är våra avdelning där jag jobbar då. Så... Tonton Sola Mokoko är ett känt namn inom dataspelet Championship Manager. Ett fantasyfotbollsspel där man som tränare tar över ett valfritt fotbollslag. Både spelarna och fotbollsklubbarna i spelet är baserade på verkliga figurer. Championship Manager gick ut på att du värvade spelet i din klubb och bestämde även taktiken som ditt lag skulle spela. Tonton var en av dessa spelare som man kunde köpa till sitt lag. Och i detta spel utvecklades han till att bli en av världens bästa fotbollsspelare. Men verkligheten blev dock någonting helt annat. Från att ha varit ungdomsproffs i Derby spelar han fotboll i IFK Lidingö i division 4 idag och jobbar samtidigt som fritidspedagog på Sköndals skola. När jag kom till Derby, det var väl största talang där också i föreningen. Och det var ju mycket uppmärksamhet jag fick i Derby och tidningar i England. Jag var där väl 4 år var jag där och spelade i Derby. Var med lite grann med ungdomslagen och sen var jag med i B-laget lite grann. Och fick träna lite med A-laget då. Och alltså de tyckte om mig jättemycket, men vad som hände det var att jag fick ju proffskontrakt på 5 år var det då. Och sen jag hade lite problem hemma här i Stockholm, det var därför jag kom tillbaka då med familjen. Men det var ju riktigt, riktigt kul tid att vara i Derby. Tonton har aldrig räknat med den berömmelse som kom i spelet. Fans världen över ville ha autografer och uppmärksamheten blir bara större och större. Jo, men känslan var ju alltid att som ungdom hemma i Stockholm då massa människor förväntar sig enorma en stor stjärna som kommer som heter Tonton som ska bli stor stjärna. Och även när jag åkte till England, jag visste inte att det var så stort i England också. När jag kom dit det var ännu större. Så förväntningarna var ju hur mycket som helst. Och sen att det blev ju att, inte i verkligheten men det blev i spelet. Jag fortfarande sitter och undrar vad fan, hur kan det bli så här i spelet men inte i själva livet. Så någonstans där sitter jag och funderar vad som har hänt riktigt. Hiris! Hiris! Okej, kom igen! Det är bra! Ja, det som var så kul det var att när jag åkte till England och spelade fotboll efter att det varit efter ett år, då var det liksom att ibland när vi gick och spelade matcher med A-laget och B-laget ibland, då kunde du komma efter matchen och komma i massa supporter till mig och ville ha autograf. Och jag visste inte, jag var liksom ny i laget och var ung också. Då kom det massa liksom ville ha autograf. Jag undrade vad som händer här riktigt. Och alla undrade vad som händer. Och tydligen så hade det kommit, jag visste inget om det här spelet, tydligen så var det här spelet som de många hade spelat. Och jag var tydligen en stor stjärna i det här spelet. Och många kunde ju komma och bara liksom och visste om jag var och ville ha autografer och prata lite grann om spelet. Vilket jag hade en aning om det. Det var inte så många bollar, det var ju, hade ju 20 bollar. 13? Ja. Varför då? Har ni sparat bollar än? Ja, du. Trots att Tonton spelat i flera utländska fotbollsklubbar så var det karaktären i spelet som uppmärksammade medierna. Idag hör fortfarande många av sig för att få ta del av hans historia. Alltså det var ju... Det som hände var att ibland att nu när jag är hemma i Stockholm, det var att folk ringer från olika länder. De ringer från Australien, från Norge, från massa som ringer. Och de ringer till olika tider. En del ringer mitt på natten när jag sover. Ja, men ja, jag är från Australien. Vi pratar med dem om spelet och hit och dit. Det var liksom, eller om din karriär. Så det var ju, ja, det är kul tycker jag. Det är roligt.